Press och stress hela tiden. Innan dagen startar man upp något, andra dagen lägger man ner något. Ett evigt. Vad håller du på med? Vad är det som låter? Är det grannarna? Ska jag snacka med dem? Ja, det kan jag inte svara på. Var och en fick lämna sin synpunkt inför protokollet. Det kanske har försvunnit vid remissomgången. Hej Lisa. Så du ska få vara Lucia? Ja. Vad är det för speciellt med det då? Ja, du vet att Lucia, hon kommer med hopp och ljus när det är lite mörkt. Hej. Mammas bil har gått sönder. Jag tror inte du skulle kunna åka och hjälpa henne. Jag var lite sen. På... Ja, varsågod. Nej. Skulle du säga? Nej, det var ingenting. Hur har du haft det? Det är ju din födelsedag idag. Kan vi inte försöka vara lite trevliga? Jag har ju försökt kontakta dig i 5 år, men du har ju aldrig svarat. Jag bryr mig om dig. Fan, vad gammal du har blivit. Nej, vänta! Ge mig 5 minuter, sätt dig ner. 5 minuter, snälla. Vad ska jag göra för att du ska acceptera mig? Ha? Vad som helst. Här. Du får mitt visakort. Det finns 265 000 på kontot. Koden 1989. Så får du min Volvo också. Den står utanför på gatan. Blå. Hur gick det med dig, Lars? Jo, jag klämde dörren i fingret. I dörren. Jag klämde fingret i dörren. Fan. Ja. Det är så många. Tiden flyger. Apropå det, hade du ringt häromdagen så har jag varit på ett plan till Tokyo. De vill ha någon rådgivare. Springpojke eller utpressare kanske. Eller mördare. Det här är ju är som en skänk från ovan, skulle Ma Ching-Fu säga. Att få komma till Kina och spela en sån här serie, det är väldigt kul. Det är ett stort äventyr. Hello! Hola! Ni ha! Jag är säker att inte jag blir igenkänd nu. Så jag kan inte gå ut med det officiellt, fattar du va? Titta här. Jag klämde tummen i bildörren i morse. Love hurts, oh yeah, yeah, yeah. Jag står här utanför Lernias högkvarter i Stockholm. Ett företag som är det största i Sverige på kompetensutveckling och vidareutbildning. Men också ett företag med den absolut fulaste entrén. Har ni sett så gräsligt? Får man bygga på det här viset? Vi ska nu gå in och se om det här företaget står för professionalism, ansvarstagande, engagemang och respekt för de människor man utbildar. Följ med oss in, ska vi göra ett undersökande reportage. Något problem, jag ska fråga här. Lasse, tror du att det är okej om man använder de här rådgivningspengarna till julbonusar till kommunledningen istället? Ja, det brukar gå bra, det är inga problem. Skriv julgranar något på fakturan bara. Ja, skriv julgranar på fakturan så brukar det lösa sig. Det har man gjort på andra ställen, ja. Visst, jättebra, tack, hej. Och du, vilken dålig pappa du är. Kolla den här filmen du. Nej, jag klarar inte mer.